Ett. Veckor kvar. Vecka kvar. Det heter vecka när det bara är en. Petter Tyrberg. Kraftfull, väldoftande och närvarande. Ett hyperintelligent och uttrycksfullt multiverktyg som till vardags är läkare. Och är därmed alltså både snygg och smart. Så smart att han fick hoppa över trean på lågstadiet i nafs och därmed har luckor i basallmänbildningen på områden som till exempel Blekinges landskapsblomma. Äter rampljus till frukost och har frontat en dagstidning med 32 miljoner läsare. Kastad till Terminator, alltså Terminator Junior. Men filmprojektet lades ner. Men Petter har i allra högsta grad inte lagts ner.